Ta en liten genomgång hur elen ser ut på den här rackaren nu då. Nu står den på low, high. Vänstra blinkar sen här. Vänster bak funkar inte. Höger fram funkar inte. Höger bak funkar inte. Broms. Funkar inte. Handbromsen. Lampan till skyltlampan funkar. Hur är det med det här då? Nu ska du lysa en neutral lampa där. Den funkar inte. Ellyse. Vänster blinkers. Ja, den funkar där. Höger blinkers. Ja, den lyser stelt. Där på, längst fram så lyser den stelt. Okay. Mm-hmm. Och ingen oljelampa. Okej, det är små svarta bläck här. Stoppar man den sådär. Så då sitter alla fyra fast här. Neutralen funkar. Oil funkar. Blinkersen, den är bara inkopplad på den här sidan. Den funkar där. Ja, investigation här. Okej, det som lyser här är neutralen och oljan. Dag 17. Nej, jag vet inte. Det har blivit ett litet maraton det här. Men ingen span på. Jag ska visa lite sen vad jag kommit fram till här nu. Satt i lamporna här i den. Jag har gjort en snygg rackarns ihopsättning här av alla kablar. Förutom höger blinkers, vänster blinkers. Nu sitter det som funkar sitter ihop. Det som inte funkar är just nu blinkersna. Okej, då ser den här ut så där. Sen då, om man vill ha så kan man sätta en sån här liten blank ovanför där. Så. Nu är det här ingenting som lirar ihop med det jag har här. Så att mina kablar kommer gå liksom på baksidan här. Okej, då är det så här va. När man har det här idiotiska systemet att alla sladdar ska in i en kaosordning. Och sen ska hela den här in då. Det kan man ju fatta att det blir inte så jävla lätt va. Den här klumpen uppåt. Inte undra på att det kan bli kabelbrott liksom. Stort jävla relä liksom som ska dit. Gummit här så att det kommer på kanten här. Och sen blir det två stycken ringar runt. Ja, jag tycker att jag har fått dit en jämnt runt där. Här har den gått in. Perfekt. Här har den inte gått in. Den går inte ner där nere. Den går inte in där nere. Jag börjar bli jävligt trött. Man fan ska jag stå upp och ner eller vad fan ska jag göra? Ta loss den här jävla bulten här uppe. Försöker hålla den här i handen. Där. Kurviga delen. Utåt. Ja, det är verkligen old school. Det är liksom två ringar och en skruv. Avlyser. Helt.
slappna av. Liksom.